I Dokument utifrån ikväll. För 25 år sedan kämpade det ryska folket för frihet och demokrati. De kastade av sig det sovjetiska oket. Kalla kriget var slut. Världen rustade ner. Optimismen var gränslös. The hopes were very clear. We can be like the other European countries. Idag har avspänningen ersatts med upprustning. Drömmen om liberal demokrati har förbytts i auktoritär nationalism. Vad var det som hände? It was a game. You play a bad game long enough, you end up with disaster. Vem eller vad skapade en Putin? ...1990 var republiken Ryssland i djup kris. I Sovjetunionens sista tid led folket brist på allt. Såväl mat som politisk frihet. Jag var där då. Jag såg människornas hopplösa köande till ingenting. Jag var där för att rapportera från ett samhälle i djupaste förfall. På såna här vägar kommer inga transporter fram. Människorna här får helt enkelt klara sig på den potatis och på det de har odlat tidigare under säsongen. Inga andra viktiga basvaror kommer fram. De bönder som med hårt arbete lyckats odla mat hade svårt att distribuera den. Frukt och grönsaker ruttnade i förråden. Богатейшая Россия, самая богатая в мире, наверное, была страна, кормила Европу, одевала Европу, Россия. Там хлеба нету, никто не хочет работать. Вся Россия деградирована. Я såg hur männen söp ihjäl sig. Jag såg hur kvinnorna tog hand om sina familjer. Det var de som köade och tvingades dubbelarbeta. Övergivna barn sattes i fängelse. Åldringar lämnades åt sitt öde. Talon dali na этот на мясо, ну кило мяса. Теперь макароны дали на 3 месяца, на весь квартир 600 грамм. Хватит разве? Конечно, 600 грамм на месяц, на этот квартал. Ryssland var helt enkelt utfattigt. Och kraven på snabb förändring svepte genom landet. Men ingen visste hur nationen skulle gå från planekonomi till fri marknad. På universiteten hade det inte varit tillåtet att studera kapitalismen. Det var uppenbart att man behövde hjälp utifrån. Valet föll på den ekonomiska superstjärnan från USA, Jeffrey Sachs. The Soviet economy is in full collapse right now.
in hyperinflation, in chaos, in sharply declining production. The Soviets see that the old system is dead. Den rekordunge Harvard-professorn skulle leda Ryssland till marknadsekonomi. Men han var inte ensam. En brokig skara unga män deltog i tidernas mest dramatiska omvandling av ett land och dess folk. Jag söker upp dem. Shall we? De är alltifrån professorer till näringslivstoppar. En är chef för IMF, en annan oligark. Alla tillhör idag världens maktelit. För första gången får jag veta vad som verkligen hände för 25 år sedan när de skapade världshistoria. The choice was from early on I wanted to do something useful in the world, and it is actually true. I was offered many times to go to Wall Street or to go to the financial sector, and I didn't want that. Sachs har gjort sig känd som rådgivare åt regeringar över hela världen, men hans råd har ofta varit kontroversiella. The world's complicated, and many times you give advice, nothing is listened to. The case of Russia for me was probably the most powerful, difficult period that I have experienced professionally. Sachs fick sitt uppdrag när kalla kriget just hade tagit slut. Men kärnvapnen fanns kvar, och Sachs var rädd för att ett historiskt misstag skulle upprepas. Efter första världskriget låg Tyskland i ruiner. I Versaillesfreden tvingades landet acceptera enorma skadestånd som drabbade befolkningen hårt. Adolf Hitler blev populär, inte minst genom att fördöma och senare upphäva fredsavtalet. Efter andra världskriget hjälpte istället USA Tyskland på fötter med hjälp av stort bistånd. Den så kallade Marshallplanen. Efter USAs seger i kalla kriget samlades ryska och amerikanska toppakademiker på Harvard-universitetet. I gruppen ingick Jeffrey Sachs. Den leddes av professor Graham Allison. The Marshall Plan, the reason why it stands out in history, was it's kind of incredible. I mean, Churchill again said about it, it was the most magnanimous act in history, in which treasure flowed from the victors to the vanquished. Harvardgruppens uppgift var att ta fram idéer om hur väst kunde stötta Ryssland på vägen till demokrati och marknadsekonomi. Och därmed förhindra framväxten av en ny auktoritär regim. De formulerade sin dröm om ett nytt Ryssland, en ny värld. I went to Harvard University with Graham Allison and we made a plan. It was clear that to transform an economy from a communist economic system, albeit one that had broken down, into a market economy, required changing most everything. The idea of this plan was to make the suffer of the people during the reform much less. Det historiska dokumentet kallades The Grand Bargain, ett gyllene tillfälle. Det beskrev i detalj reformerna som skulle förändra Ryssland i grunden. We're proposing quick price liberalization, a quick move to convertibility of the ruble, and a quick process of privatization. Men planen pekade framförallt på den hjälp som måste komma från väst i form av bistånd och skuldavskrivning. What message they should get from the West is we're trying to be as helpful as we can.
Harvardgruppen rekommenderade ett bistånd på minst 100 miljarder dollar på 5 år. I just hope that the West doesn't miss the opportunity to state its interests and state clearly what it would be willing to do. Men inte bara akademiker lockades av de dramatiska förändringarna i Ryssland. På Long Island, New York, hittar jag en man som bakom kulisserna har spelat en avgörande roll. My own personal reasons were driven by a fascination from the time I was a child. Both my parents' families were deeply involved in either Russian military or Russian politics before the revolution. And so I grew up in a home here in the United States in a town where we're today, which was very Russian. We had three Russian Orthodox churches, so it was ingrained in my blood. Boris Jordans förfäder tillhörde den ryske tsarens hov. Han har vuxit upp i denna emigrantenklav med rysk kultur. Han har talat ryska och hela sitt liv drömt om att återvända till ett fritt Ryssland. My father and my brothers were bankers and I actually rejected banking. I wanted to be a diplomat. But the United States, knowing my Russian background, the last place they were going to send me to was Russia. I decided that the next best thing was to try to do business there. Of course, in the early days of my business career, Russia wasn't open to business. ...1991 såg Jordan möjligheten att söka sin familjs historiska revansch. Att krossa kommunismen och bygga kapitalismen. I said I need to go to Moscow now. And within maybe a month I had a job to go to Moscow. I took the first opportunity there was and got an airplane and went. Den 25-årige Jordan fick jobbet att öppna Moskva-kontor för en stor internationell bank. The bank really just wanted us to, you know, to get ourselves acquainted with the country, to establish a rep office, but they didn't expect us to do any business. We really were set up as an information gatherer. Jordan och de andra västerländska experterna mötte en uppdämd vrede i ändlösa, hopplösa köer. 1990 var butikerna i stort sett helt tomma. Du kunde gå in i en stor livsmedelsbutik och icke se någonting. Lite tidigare så fanns det några urusla konserver, typisk fiskkonserver. Och sedan var det faktiskt ingenting mer som man kunde köpa. Jo, vodka också. Västerlänningarna togs emot som frälsare av en majoritet ryssar. Marknadsekonomi och demokrati sågs som magiska lösenord till välstånd. We were that group, not only myself but others that came at the time from the West, were early pioneers that people just were dying to hear stories and interested in our expertise and interested in what we knew. Boris Jeltsin hade lett ryssarna mot demokrati och blev sommaren 1991 Rysslands första folkvalde president. Jeltsin krävde att omställningen av ekonomin skulle gå snabbt. Han vände sig till den mest radikala ryske ekonomen Yegor Gaidar. Jeltsin, he asked Yegor Gaidar to be his economic advisor and guru and leader, and Gaidar reached out to me for help. And I went to Moscow in the fall of 1991, spent a couple of weeks with this very young team talking about the steps of reform. Det var i skogen utanför Moskva som de avgörande diskussionerna skulle hållas. There was a dacha out in the Archangel Woods, and Gaidar's office was there. We met with him, and he asked us to be advisors to him, to the government, and to help shape in quick order an economic plan, because he planned to launch reforms January 1st, and this was already the end of the first week of November.
De hade bara 2 månader på sig att författa planen för Rysslands framtid. Basically it was just a club, but very strongly organized. It was extremely interesting time, and we were very young, and I guess nobody was sleeping. It was all time, 20 hours a day, just writing, writing, and writing. Peter Aven är idag en av Rysslands rikaste män och oligark. För 25 år sedan var han medlem i Dacia-klubben. Han tog tacksamt emot all kunskap Jeffrey Sachs och David Lipton kunde erbjuda. Were they important for development? Absolutely, absolutely. They were very important. Not just them, there were several other people involved in the reforms, but as they were younger and already experienced, Jeff had already experience of Poland and of Latin America, of Bolivia. And so they were both very talented, very open. And again, it was very important that we were the same age. So they were very helpful. Resultatet offentliggjordes av Yegor Gaidar som utsågs till premiärminister. Ryssland skulle gå igenom en ekonomisk chockterapi. En big bang som planen kallades. I can see many people being scared of what's going on here. Do you understand? Yes, of course. Yes, of course. I think that efficient performance of the private shops will be the best thing to convince the public opinion. But I don't really think that... Ryssland skulle byta ekonomiskt system över en natt. Men reformerna riskerade att bli en chockterapi utan skyddsnät. What I worry about is that if the West holds back right now and does not state clearly that it would be willing on a conditional basis to support the transformation, that the reformers will never be able to win the day in the Soviet Union, and that this system will fall to utter chaos with enormous dangers for Soviet neighbors and indeed for the whole world. I'll never forget, for me, one of the most shocking days of my life. Yegor Gaidar was going to meet the so-called G7 deputies, the deputies of the finance ministers of the major countries in November 1991. And I prepped him about all the things he needed to get from them, debt relief, emergency financial help, a stabilization fund. He came out of the meeting ashen-faced. I said, what did you get, Yegor? He said, they told me if I don't pay every penny of the debt coming due, exactly, they would turn away the emergency food shipments on high seas. He got nothing. It was shocking for me. Inget massivt bistånd, ingen stor skuldavskrivning var ännu i sikte. Ändå bestämde man sig för att starta reformerna. 2 januari начнется, пожалуй, самая болезненная мера, непопулярная, конечно, мера, на которую многие годы не решались руководители страны, это освобождение цен. När priserna släpptes fria fylldes butikerna med varor. Men till priser mycket få hade råd med. Но это необходимая мера. Так нужно, потому что иначе нельзя. Потому что дальше уже мы идем в пропасть. Priserna på basvaror som mjölk och bröd fyrfaldigades. Я отрицательно. Я не хочу даже о Ельцине говорить. Раньше я ему верила, сейчас нет. I nästa vecka fruktar myndigheterna kravaller på grund av dramatiskt ökade matpriser. Mitt i denna turbulenta tid fick jag en exklusiv intervju med Jeffrey Sachs. Jag frågade, vad är det för mening med att det finns korv när så få har råd att köpa den? You come here 2 weeks after the start of reforms and you say, why aren't the social ills fixed? And the simple fact of life is this is 75 years of a failed economic system and it's going to take time to get that fixed. And this is not the fault of a market economy. This is the fault of communism here, the impoverishment of these people. It will take time to get better, but there one should not confuse the real pain here with the reforms themselves. You say that sausage is expensive, but sir, there was no sausage here 2 weeks ago at all.
Теперь с временем разве можно считаться, когда мы голодные все? Есть хотим, понимаете? Знаете что, мы жили лучше, как сейчас. Вот. И не надо никакого нам Ельцина, ничего. Он все развалил, все. Priserna hade släppts fria innan de statliga monopolen avskaffades och utan att lagar och regler var på plats. Everybody would tell you that if you are prime minister and you created inflation from 12% to 2600% means that you failed. Easy. Угроза голода и холода не стоит. Мы прошли этот тяжелейший период адаптации к реформам без крупных социальных катаклизмов. Tidigare hade Moskvaborna köat i timmar för att köpa basvaror. När butikerna nu hade fyllts hade de knappt råd att köpa någonting. Sachs, Lipton, Jordan, Åslund och de andra i Dacia-klubben såg hur miljoner ryssar tvingades sälja sina ägodelar på gatan. They went from standing in line to buy things in front of stores where there were no goods to standing on the streets to try to sell whatever they owned in order to supplement their incomes. The times were really very tough. Det är så här en marknadsekonomi börjar. Det ser inte vackert ut, men det måste börja så. Ja, i studion nu alltså professor Anders Åslund vid Österrike. Svensken Anders Åslund var den ryska regeringens rådgivare och medhjälpare till Sachs. Det magnifika var ju att allting kom ut på marknaden omedelbart. Folk hade då samlat på sig mängder med saker som de inte ville ha. Hoppet var ju förstås att priserna skulle balanseras något efter en tid. Det skedde icke. Men samtidigt som debatten om chockterapin blev allt hårdare började Sachs bli orolig över att hjälpen från väst inte kom. Men drömmen om ett nytt Ryssland fanns kvar. I believed it that it was going to come. And I stayed on. Believing and telling them it's going to happen, it's so obvious, it's needed. Sachs hävdar att USA:s makthavare satt fast i tankemönster från kalla kriget. Istället för att se det som en möjlighet att skapa varaktig fred så tog man chansen att slutgiltigt krossa sin ärkefiende. Washington could not hear it. It's pathetic. Russia, that was going to be the other side. And they saw the end of the Cold War as this opportunity to push American power, American influence, to push Russia out of the Middle East, to do all sorts of things. We are still and ever the freest nation on earth, the kindest nation on earth, the strongest nation on earth, and we have always risen to the occasion. And they were thinking about the unipolar world, American dominance, spreading American power. And so they were not interested in Russia's early recovery. What a grand bargain would have done would have been provided enough support for ordinary people that not that they would have a good life, but they didn't have a very good life before in the Soviet Union, but that they would have been able to survive more satisfactorily. And they would have seen that the West was trying to be helpful in the process as opposed to what looked to many people like you're now coming and trying to run experiments here to make our lives even worse. De personer jag har träffat, alla själva aktörer i dramat, är överens. 90-talets radikala reformer har sänt chockvågor långt in i 2000-talet. They destroyed the savings of Russian people and destroyed economic basis for so-called liberal and democratic part of the Russian society, effectively killing the hopes for liberal democratic direction of evolution of the Russian society and Russian state. Problemen var uppenbara även för president Jeltsin. Men för honom var hotet om en återgång till kommunismen ständigt närvarande.
Därför var målet att införa kapitalismen till varje pris. There were huge forces that wanted to stop this process. And not only in December of 92, but thereafter there were huge battles with what was called the Red Directors. It was a class of general directors that ran these enormous enterprises, like their own fiefdoms. And they didn't want to give in to change. And they didn't want to give in to, you know, restructuring. And they didn't want to become capitalist enterprises. And they fought us tooth and nail. Den ryska regeringen skyndade på nästa steg i den radikala reformplanen. Privatiseringen av landets företag. Jeltsin utsåg medlemmen i Dacia-klubben Anatoly Chubais till privatiseringsminister. Chubais fick råd av de unga Harvard-genierna, men behövde hjälp med att genomföra teorierna praktiskt. Han begärde in anbud från internationella banker för att starta privatiseringen. So all the banks arrived to bid for this business. And we at the time had a very visionary chairman who called me up and said, we don't want to make money on this. We want to help the Russians privatize, because if they don't do privatization, there won't be anything to do there in a few years' time. We'll all have to pack up and leave. And so I went in with a proposal to Chubais and walked in and said, we'll do all this work for you and we'll do it for free. And it was a hard proposal to compete with. I landet där allt hade ägts av staten skulle nu alla medborgare få sin del av landets företag. Alltifrån modebutiker och frisersalonger till stora och små industrier. De skulle få beviset på sitt ägande i form av en kupong. The idea was a very, very simple idea. The idea was that the Soviet Union was built on the idea that all property belongs to the people. We were looking for a way to be able to use that concept in creating a privatization program which would have handed the assets back to the people. And there was this concept that ownership would change the psyche of the people and would make the process irreversible. And so by handing a voucher to each person and then saying they could tender that voucher for shares made them owners in these companies. Tanken var att alla ryssar skulle bli aktieägare. Precis som tidigare skulle det gå snabbt. 144 miljoner kuponger trycktes upp, men brådskan skapade problem. Well, you know, if there was any flaw in the program, it was that there wasn't enough time to explain to the population the true value of those vouchers. But to be honest, I even didn't understand. Ваучер будет уходить за бутылку водки. Вот этот ваучер. Я вам точно говорю. Одна бутылка водки. I'd like to say we thought it all through, but in the early days, it was strictly make the process irreversible. And that was the goal. And Chubais used to use an old Japanese term to all of us. He always said, we're kamikazes. Ett litet fåtal förstod snabbt värdet och la beslag på kupongerna. I många fall var det direktörerna för de gamla statliga företagen som tog över fabrikerna. Ofta till reapris. Första bolaget som auktionerades ut var Bolsjevikiska kakfabriken. En av ryssarna älskad tillverkare av sötsaker sedan över 100 år. Kakfabriken blev privatägd för motsvarande $654,000. Två år senare såldes den för $50 miljoner. Värdeökning 7,500%. All of a sudden, there was this enormous value
potential upside in these things. Jordan hade haft dubbla roller. Rådgivare och bankir samtidigt. Det hade skapat rika möjligheter för honom. I remember I quit working for the government 2 weeks after realizing that we went to go work for ourselves. We felt there was a conflict to work for the government. Inga regler hindrade Jordan från att byta roll från dag till annan. Ryssland byggde kapitalismen i laglöst land. We would buy the vouchers, sell them to investors, both domestic and international. And then we would help those investors tender those shares in the auctions because we knew the auction process due to the fact that we wrote it. Medan Jordan hade förstått hur man tjänar pengar på privatiseringen sålde miljoner ryssar sina kuponger så snabbt som möjligt. Rädda att förlora allt i hyperinflationen. We literally physically bought the vouchers from people. So we set up booths on the street, we set up booths in company factories, we set up booths anywhere we could. Jordan anställde 300 studenter och köpte upp så många kuponger han kunde. På kort tid tjänade Boris Jordan motsvarande drygt en halv miljard kronor åt sin bank och sig själv. Privatiseringschefen Chubais hade lovat att kupongerna skulle bli värda 2 Volga-bilar. Istället fick ryssarna några få dollar eller en flaska vodka. Now with time people did understand, those that held on to their shares did very well. And the sort of scrappy smart ones, the young generation that went out and bought these shares and accumulated them, many of whom are today some of the wealthiest people in the world, did understand the value. But the average citizen, of course, didn't understand the value, and they sold those shares or sold the vouchers even before they bought the shares for quite a cheap price. 1992 was a kind of blowout. Gaidar was thrown out by the end of the year. The privatization was a debacle. It was not my advice at all. What I said from the beginning was that if one goes in this direction, we will get lawlessness, we will get corruption. And I said, I can't do this anymore. I mean, nothing happened, nothing worked. I presidentvalet 1992 blev Bush besegrad av Bill Clinton. I wish him well in the White House. And Clintons biträdande finansminister blev David Lipton. So, you know, we were trying to help Russia. We were trying to help bring Russia into the various international dialogues and institutions. We thought that that would be a way to help strengthen recovery in Russia and strengthen the democratic process and the process of creating a market economy. Obviously, it had a mixed record. I hoped that Clinton would be better, but the Clinton administration was as useless as the Bush administration, and this completely useless. I think Sachs's argument is that with greater support from the West early on, that might have been possible. I think it's a quite interesting proposition. I think we'll never know. But I'll tell you one thing. I think the West should have tried it. For me, it was one of the great missed opportunities. And indeed, at the end of 93, I was completely out and said, I don't agree with how things are going at all. This is on both sides. There's corruption inside. There's lack of help outside. This is the failure. And so I stopped. Det kom aldrig något skyddsnät. Istället var Ryssland nu på väg att bli världens mest ojämlika land. För alla priser hade inte släppts fria. Olja och gas ansågs vara så viktiga råvaror att de även i fortsättning subventionerades. Detta utnyttjades av ett litet fåtal som hade intima kontakter med makten. De stora pengarna gjorde man på att köpa olja för $1 för ett ton och sälja den för $100 per ton utomlands.
alla oligarkerna gjorde sina pengar på det sättet. Resultatet av chockterapin var fram till nu att några få män hade blivit stormrika. Men president Jeltsin insisterade på att Big Bang skulle fortsätta och fördjupas. Och oroliga ryssar använde sig av sin nyvunna yttrandefrihet. Tiotusentals demonstranter i Moskva på revolutionens 75-årsdag kan få det att se ut som om kommunismen lever i Ryssland. Sanningen är snarare att människor drabbats så hårt av den demokratiska regeringens nyliberala reformprogram att de i desperation ropar på återgång till den gamla ordningen. Demonstranterna kräver president Jeltsins avgång, stopp för alla ekonomiska reformer och ett återupprättande av Sovjetunionen. Till och med Jeltsins vicepresident vände sig nu emot honom. Как генерал, как офицер, как исполняющий обязанности президента. Подумайте, подумайте хорошо. И что получил бюджет от приватизации, от растаскивания национального достояния страны? Зира. Ноль. Вот он итог этих реформ. Итог безумия и бездарности управления страной. Ну и кто за это ответил? Никто. Потому что было бесполезно с Ельциным разговаривать. Он все время находился в понятном состоянии. До обеда нормально, после обеда уже готов. И тут вот эти все чудеса творила вот эта банда. Men Jeltsin accepterade inte någon opposition mot reformerna. 1993 upplöste Boris Jeltsin det ryska parlamentet. Parlamentet svarade med att utse Alexander Rutskoj till president. Den hårda debatten om chockterapin ledde till sist till blodbad. Jeltsin beordrade sina trupper att beskjuta parlamentsbyggnaden. Minst 123 människor dödades. Vicepresident Rutskoj fängslades. Därefter stärkte Jeltsin sin makt. Han kunde regera enväldigt med dekret. Under det kommande året skulle Rysslands situation förvärras. Arbetslösheten sköt i höjden, liksom kriminaliteten. 5700 kriminella gäng och korrupta poliser slogs om herraväldet över den lönsamma svarta marknaden. Ryssarna var vana vid att leva i trygghet i sina hem. Nu blev inbrott, kidnappningar och mord en del av deras vardag. Oligarkerna köpte sig privata arméer för att skydda sina erövringar och sig själva. Brottsligheten hade blivit ytterligare en belastning för de ekonomiska reformerna. 1995 blev Rysslands situation desperat. Russia was going bankrupt and the government had no money to pay pensions. No money to pay salaries. And so loans for shares as originally written was actually very different than what happened. Staten hade tills nu behållit större delen av sin allra viktigaste tillgång, råvaruindustrin. Men när nu oljepriset föll till historiskt låga nivåer behövde Ryssland pengar.
Jordan hade blivit kompanjon med oligarken Vladimir Potanin. Tillsammans lade de fram en plan. Oligarkerna skulle låna ut pengar till staten om de fick just råvaruindustrin i pant. Det var Jordans och Potanins plan, som kom att kallas lån för aktier. Planen skulle riva upp ett sår i den ryska folksjälen som än idag inte är läkt. Norilsk Nickel. It was the enterprise which was created in the Gulag system. 2 million people were creating this enterprise from 1933 to 1955. 600,000 people died. 2 million people passed through that. And suddenly, this enterprise came to the hands of Potanin, simply for free, for free. Potanin betalade bara 170 miljoner dollar för den sibiriska jätteindustrin som varje år gick med 400 miljoner dollar i vinst. Alla ryssar kunde se hur lån för aktier gjorde oligarkerna till några av jordens rikaste män på folkets bekostnad. The interrelationship between the government at that time and the oligarchs that were already gaining strength bastardized the program, where basically the oligarchs for the loans got the companies. Och allt skedde med regeringens och privatiseringsminister Chubais goda minne. One can criticize. What's the major criticism of Chubais? That he formed a wealthy class. Well, that's capitalism. Right? Jordans kompanjon Potanin blev inte bara ofantligt rik. Han utsågs också till vice premiärminister. Ситуация сейчас в финансовой жизни страны непростая, но она не дает оснований говорить о том, что возможен какой-то коллапс, который некоторые предсказывают. When the people are making reforms, and the reformers became the richest people in the country, and all the other people, 150 million, became very poor, this is the answer of what kind of reforms the people were doing. This is a fact of life. Genom lån för aktier la Potanin beslag på mer än 20 statliga industrier. Well, I first heard about it from Mr. Potanin. I will admit that I didn't realize when I heard it proposed quite how problematic it would turn out to be. I surely blame myself for not realizing that. I think it was a quite fundamental mistake and a problem. All that shares for loans and all the mega corruption stealing the oil industry, I regarded it as exactly the failure that I had feared rolling out in real time. It was a game. You play a bad game long enough, you end up with disaster. Potanin och Jordan var inte ensamma om att tjäna enorma summor. Oligarker som Berezovsky, Hadakovsky, Abramovich och Gosinski tillhörde också snart världens rikaste. Istället för att investera i Ryssland skickade man merparten av pengarna till skatteparadis som Antigua i Karibien. Den lilla sömniga önationen fick plötsligt en blomstrande banksektor. Det var här det ryska folkets pengar hamnade. Med Sovjets fall hade ryssarna hoppats på snabbt välstånd. 1989, innan reformerna påbörjats, levde enligt Världsbanken drygt 2 miljoner ryssar i fattigdom.
Men i mitten av 90-talet hade halva befolkningen fallit under fattigdomsgränsen, 74 miljoner människor. The image that most ordinary Russians got of what means market economy or what means democracy from the experiences that they had were terrible. People could not get wages for months, sometimes years. There was a surge in criminality where people have been beaten, abducted, killed, their property have been stolen. And people thought, okay, this is a market economy. This is a democratic society. No, I don't like this. People tell me this is democracy. It looks to me like, you know, a bunch of guys are stealing most of the assets. Soppköken var ofta enda räddningen. Här stod människor som arbetat hela sina liv, men som förlorat jobben under Big Bang. Medellivslängden för ryska män minskade från knappt 64 år till drygt 57 år. Miljoner ryssar dog i förtid. Professor Åslund har idag sin förklaring till att så många dog på grund av chockterapin. De som dog, det var medelålders ryssar som söp ihjäl sig. Och det var män som inte kunde anpassa sig. Och den formella dödsorsaken var till 2/3 av fallen hjärtattacker. Så att det var helt enkelt gamla kampanjmän som inte visste hur man anpassar sig till systemet. I was never enthusiast for shock therapy. I think that a more evolutionary process would have been much more satisfactory. And I think in particular, an evolutionary process that kept a safety net for people. Because actually what happened was because it was just a shock and chaos, if you were not connected, you sort of fell through the cracks. I was never a big fan of aid. I believe countries should do it themselves. It wasn't the aid that was the problem in the 90s. It was the disrespect. Russia's a great country with 1,000 years of history. And they see the United States as a 200-year upstart that won the Cold War, and they accepted that, but then stepped all over them. And that's the issue. And I remember thinking how sad that is, because it was an opportunity for the world to embrace Russia and bring it into the European community, make it part of society. And Europe, I'm going to give credit to Europe, Europe tried. But the Americans never wanted that. I chocken, besvikelsen och umbärandena under chockterapin hade sovjetnostalgin nu vuxit till en folkrörelse. Kommunistpartiet hade fått förnyad styrka tack vare ledaren Gennadij Zjuganovs hårda kritik mot reformerna. Своими глазами видел, кто этим дирижировал. Вокруг Гайдара и Чубайса сидело полсотни американских ЦРУшников. И гигантскую страну, которую 1000 лет собирали, продали. Вот, казне не оказалось денег ни на зарплаты, ни на пенсии, ни на стипендии. Если бы так проводил Гайдар с Чубайсом в Америке, их бы посадили на электрический стул. А здесь их выдали реформаторами. 1995 blev kommunisterna största parti i parlamentsvalet. Мы должны вместе, сплотившись, обеспечить мирный, спокойный переход власти в руки правительства народного доверия. Kommunisternas framgångar gjorde att omvärlden räknade med att Zjuganov skulle bli nästa ryske president. I februari 1996 samlades världens ledare och ekonomiska elit på World Economic Forum i Davos.
We came to Davos with Potanin, and I was traveling with him together. It was the first time since 1992 that we felt that we were threatened by a rollback in capitalism and democracy. Fram till nu hade oligarkerna stridit sinsemellan. Men inför hotet från kommunisterna insåg man att man hade allt att vinna på att sluta fred. Medan Zhuganov segervisst minglade med världens ledare samlades oligarkerna till krismöte i en närliggande svit. There was a meeting where all of the main oligarchs were present and Chubais was present, where there was a discussion about, you know, the fate of the election and whether or not, you know, Yeltsin could ever beat Zhuganov. There was a decision made by all of the key people and businessmen to do everything in their possible will power to bring Yeltsin back in popularity. And so the media, the business, money, everything was circled to help Yeltsin in his victory. All resources possible. De sammansvurna männen från mötet i Davos hade den politiska makten och tänkte behålla den. Oligarkerna ägde alla dominerande massmedier och de skydde inga medel. После этого олигархи и все ближайшее окружение Ельцина собралось и организовали травлю и нашей программы, и меня, и в Финляндии издавали газету, не дай бог, 15-миллионным тиражом, направленной против меня, и развозили по всем ящикам. Что было абсолютно варварская кампания. Операционен lyckades. På ett halvår hade stödet för Jeltsin med oligarkernas hjälp ökat från 8% till 54%. Jeltsin stod nu i djup tacksamhetsskuld till oligarkerna. De kunde roffa åt sig vad som återstod. '90-talets kaos hade kraftigt försvagat landets ekonomi. 1998 kom hela banksystemet i gungning. Människor trängdes i panik för att försöka rädda sina kvarvarande sparpengar. Snart kunde Ryssland inte betala sina lån. Världens största land gick i statsbankrutt. Optimismen från början av decenniet hade förbytts i desperation. Говорят, что банк банкротится, поэтому мы в панике и хотим получить свои вклады назад, только всего. Det ryska folket hade genomlevt ett 90-tal där ett litet fåtal hade skott sig på den svåra omställningen. Gång på gång hade man fått höra att det snart skulle bli bättre. Det blev tvärtom. Yttrandefrihet och politisk frihet välkomnades. Men för de allra flesta var trygghet i hemmet och mat på bordet betydligt viktigare. Längtan växte snabbt efter en ny, stark ledare. ...1999 utsåg Jeltsin den före detta KGB-officeren Vladimir Putin till premiärminister. Jeltsin pick up Putin to protect the results of this criminal privatization first. And secondly, Putin came and said I would make law and order. And everybody say, oh, we are so happy. År 2000 valdes Putin med stor majoritet till Rysslands president. När han kom till makten hade han tur.
Oljepriset hade länge legat på en mycket låg nivå, men steg nu kraftigt. Plötsligt fick staten råd att höja löner och pensioner som tidigare inte ens betalats ut. Arbetslösheten minskade, brottsligheten sjönk. Putin kunde ta åt sig äran. When Putin came to power, Russia was falling apart. He brought dignity back to the country. It's very important for Russians. He brought back the economy, where people were buying homes, owning companies, entrepreneurs. He built a middle class. The list is enormous. And why wouldn't he be popular? Putin tvingade oligarkerna att ge upp sin politiska makt. De fick behålla sina förmögenheter om de svor trohet till Putin. Mikhail Khodorkovsky utmanade honom om makten. Han skulle sedan sitta fängslad i 10 år. Flera andra oligarker, som Boris Berezovsky, tvingades i landsflykt. Putins popularitet visste snart inga gränser. So this combination, prices on oil going up, real incomes going up, Russia became as rich as never in its history, and in the same time, strong hand, law and order. You have Putin's system, which is based on what was done in the 90s. We were able to do what, you know, my grandparents were not able to do in bringing down communism. We were able to bring down the central planning and the communist system with capitalism. But you're going to get criticized for doing that. För 25 år sedan fanns det ett fönster på glänt mot verklig fred efter Sovjets fall. Ryssarna engagerade sig nyfiket i politiska rörelser. Man såg nya spännande ekonomiska möjligheter. Kunde resa utomlands, dela erfarenheter med människor i väst. Ryska och amerikanska ekonomer hade kallat det ett gyllene tillfälle. Drömmen om att bygga en ny värld. Men med det ekonomiska kaos som följde av chockterapins 90-tal byggdes ett annat Ryssland. Och vägen bereddes för en Putin. I'd say Russia today is a very sick country. It's an autocratic country, closer to the traditional Soviet than to the democracy that we were wishing and hoping for. For me, was one of the great missed opportunities. Here we are, a quarter century later, we're paying a terrible price for this. This is really what's so sad. Men en man har drömmen kvar. Grigori Javlinsky har just bestämt sig. I presidentvalet 2018 utmanar han Vladimir Putin. I want to have my country normal European country with a future together with all our people and the family of European nations. This is my ultimate goal. Very simple. Thank you very much. Thank you. Men än så länge är Vladimir Putin ohotad ledare i Ryssland. Ett självsäkert Ryssland som tar allt större plats i världspolitiken. Och när väst avvisar Putins inviter vänder han blicken åt ett annat håll, österut. Frågan är,
vart det nya Ryssland är på väg. Missa inte Rysslands återkomst i nästa Dokument utifrån.